årets upplaga av Pixbo är ju sjukt intressant tycker jag. Vi har en jävligt bra mix av åldersspann. Vi har många yngre, lovande, men som ändå har varit med ett tag liksom, och fått bra rutin. Och sen har vi ett par killar som är lite äldre och har varit med lite längre. Så att, det känns som att vi har en ålderssammansättning i laget som känns perfekt tycker jag. Den grävde du fram? Ja. Ja, nej, men jag gick i skolan i Helsingborg då, och utbildade mig till kock. Så att, jag gillar att laga mat sådär, men ja, du vet. Man spelar och jobbar och håller på så att det finns inte så mycket tid. Vad är specialrätten? Specialrätten? Jag gillar att göra så här, du vet, långkok, du vet, så här goda grytor och sånt. Liksom. Det som passar nu på hösten. Liksom. Det gillar jag. Så att, kan det bli någon söndag sådär, eller någon lördag om man har tid över. Liksom. Det ska inte vara stressigt utan det ska vara lugn och ro. Sen igår och idag är jag helt så här,